förväntningarna är ju att det är ett jävla gött ytvattensfiske och mycket fart på Inkingi. Alltså så är det ju. Mixat fiske, helt klart. Ja, jag känner på mixen också faktiskt. Ja. Och en hyfsad GT på ytvatten på 25 plus. Och man kan göra allt och här är gott om både Marlin och Sailfish också. Så vill man trolla eller meta efter dem så är det ju ytterligare lägen. Allt kan hända. Ja, verkligen. Fiska allt. Många. Popping. Ja, slow jigging. Vi får se vad som händer. Ja, guttarna ska fiska på Madagascar, vet du? Hur fan ska kosa oss? Nu kör vi. Pajat hela betet eller? What the fuck? I kräm alltså! Big one! Långkast! Det var det betet då. Vilken jävla ytexplosion det var. Fuck! Alltså det är helt sjukt! No! Det här var sjukaste jag varit med om. First night! That was fucking amazing! Från ingenstans! Double hookup, first GSTs of day number 2 here in Madagascar. We're having a great time, the guys are taking good care of us. And this is a good start. Yeah, no? Yes. Yeah, man! Det var så gött så här, körde några långsamma lyft i botten. Sen sa han till oss att pacea på ordentligt och göra några spinstopp. Så gick jag upp och så kände jag ett lyft. Men då tänkte jag, det var bara en våg. Och så frikopplade jag och skulle liksom släppa ner igen då. Men då märkte jag att inte linan gick ut. Så då fällde jag över bygeln igen då. Och så för jag och bara nita då. Så att, det var ett jäkligt coolt ut. Det var inte alls så djupt på det här stället, det kanske bara var 100 meter. Sick boys, I've been saying the whole time, after fishing dog gear and stuff before, a big grouper would be sick to get, like, never caught a grouper in my life, so decent size for sure. Grattis, Kalle! Ja, bra! Grattis! Yeah! Big fish in Madagascar! Alright, so it's day number 3 here in Madagascar. We finally got the real fish on the hook here. And Mats is still fighting. Very good! And you are? Nu fångar jag precis en fin bonito, smackar på bara enkelkrok och så bara ut man. Bye-bye på Marlin. Vad gör jag? Abbas! Abbas! Baba! Baba! GT number 11. one on the way. Hur många GT har du fångat idag? 18. 18 stycken. Jag har alltså fångat över 60 GT idag alltså. Det är jävla fint alltså. Fan, den är sjankig. Den är sjankig. Det känns riktigt kul alltså. Alltid skoj. GT 20 kilo. Snyggt man! Nice, amberjack. Första för resan. Ja, snyggt! Ah, man! Snyggt, mannen!